Här har jag träffat en skön lirare, Axel. Och hur gammal är du, Axel? Jag är 13 år gammal. Hur länge i ditt liv har fisket funnits där? Alltså, jag har ju fiskat egentligen sedan jag var 6 år gammal. Men jag har verkligen blivit intresserad nu för ungefär 1,5 år sedan. Så. Ja, men jag åker gärna ut när det är kanske 5-6 meter per sekund i vind. Och lite så här, lite molnigt ute. För att är det soligt och jag har inga ögonlock. Andreas Seger heter jag. Andreas Seger. Hur gammal är du? Jag är 14 om en månad. Varför ska du bli nästa Pike Hero? Hur känns det? Jag heter Petter. Jag är 10 år gammal. Det var ju tråkigt att de här sågade dig, för du är en av dem. Sågade gjorde jag inte. I don't need to sleep tonight. I just wanna feel alive. Det kanske kan kännas lite märkligt att jag säger nej. I got bright lights in my mind. The colors won't fade to morning. The love is one leaves and bones. Let's go chasing.